Ding, aber ich kann nicht sagen, wo das jetzt wird, der Jürgen. Hallo? Ja, der war noch um den Chefredakteur Jobben, Paar, wie kann ich jetzt? Hallo? Hey, Brian, der war noch um den Chefredakteur Jobben, Paar, wie kann ich jetzt? Okay, ja, hat er fått någon ansökningar där? Ja, ja, ansökningar. Ja, hur går man till väga då, om man ska söka om det då? Hur man går till väga? Ja. Ja, det står i annonsen. Jo, jag såg det. Men det var... Ja, nu har inte jag så mycket erfaring på sig, för jag har varit journalist på mitt sätt i många år då, utom i Europa. Okej. Ja, men i annonsen så skriver man in vem man är och vad man har gjort, om man anser sig av kvalifikationen, så mejlar man ansökan till mig. Jag känner, är du i Karlstad eller var är du någonstans? Jag sitter i Karlstad, ja. Jaha, du känner inte mig, jag kallar mig för Samson. Jag är stark man, artist och sånt. Vad säger du? Jag har hållit på med olika filming och sånt, tror du kan bruka sånt. Jag filmar mycket. Ja, ja. Ja. Vad betalar man i morgon för något sånt där i året? Ja, det är personligt. Är det personligt? Ja. Men där skickar ni en ansökan. Det är ingenting vi pratar om i det här läget. Nej, nej. Där skickar ni en ansökan. Är du intresserad så skickar du in en ansökan. Ja, det gör jag. Tack så mycket. Hej. Hej, tack.